Du tittar på Real-TV, det är jag som är tv-chef, när jag heter Bernt Hermel. Jag står här med skådespelaren Torkel Pettersson. Vi sänder direkt från Gaygalen idag. Tjena Torkel. Tjena, läget? Tack, det är bra. Hur är du själv? Jo, det är jättebra. Ja, vi skulle snacka handboll, så kom vi överens om här innan. Ja. Ja, nu kör vi. Ja, varsågod. Ja. Du, vad är den stora trenden i handboll? Alltså, den stora grejen i handboll, det är ju att handbolls-VM precis har avslutats igår. Frankrike vann över Kroatien med 4 bollar. Okej. Okay. Ja. Sverige kom 7. Är du bitter? Nej, ja, alltså Sverige började väldigt bra i det här mästerskapet. Och de slog bland annat Spanien som var en favorit. Och då trodde man ju att de skulle, men sen så hade de ju även de slutgiltiga finalisterna i sin grupp, som de förlorade knappt över Kroatien och lite större över Frankrike. Men har du jobbat på Kanal Digital eller något, Kanal Plus? Nej, men jag är gammal handbollsspelare. Så det är du? Ja, sen tycker jag att det är en skön gay sport, handboll också. Ja, på vilket sätt? Ja, men det är liksom nakna lår. Är det rätt hårt, va? Ja, det är väldigt hårt. Är det gay? Gay kan vara hårt, men också mjukt. Det är precis som heterosexuell kärlek. Det kan också, det beror på individerna om man vill. Man kan vara hård gay, hård hetero. Det är som människor är mest, alltså. Absolut. Ja. Varför är du här ikväll? Jo, det är då att jag och Gustav Skarsgård har ju varit med i en film där vi spelar ett homosexuellt par. En och en halv år. Ja, Patrik, en och en halv. Då är vi jättebra film. Ja, tack så mycket. Då är vi nominerade som dels årets duo. Ja. Och filmen är nominerad som årets film. Och Gustav är nominerad som årets hetero. Men inte du? Nej. Det är... Hur känns det då? Nej, jag vet inte. Jag tycker att jag är glad för det lilla jag får. Ja, bittert. Ja. Du, är det inte svårt att släta en kille? Nej, det vet jag. Alltså, inte på filminspelning är det ju filminspelning. Så ja, att då liksom vet man vad det handlar om. Jag skulle nog ha lite svårt att göra det privat faktiskt. Ja. Nej, men, inte för att jag ska ha några värderingar så liksom, men att det skulle kännas ovant och... Man är ändå uppfostrad i sina normaliserade tankebanor. Och... Ja, jag tänkte på filmen. Var det inte svårt, så att säga, filmmässigt? Nej, det är det jag menar. Att när jag vet, alltså det är precis som i livet. När man vet varför man gör någonting, så är det oftast lite enklare än om man inte har någon, vet varför man gör någonting. Men när jag är på filminspelning vet jag att det är en film, att jag ska spela och sådär. Var det hade jag gjort det i verkligheten, då hade jag ju liksom så här, fan, hur är det här? Och varför gör jag det här? Och är jag kanske homosexuell? Det var, vad är svaret på den frågan? Nej, eller inte vad jag vet hittills. Du, hur tycker du att Gustavs filmkyss är jämfört med andra filmkyssar som du har varit med om? Du ska rata honom, betygsätta. Alltså... Jag vet inte, jag har kysst Maria Bonnevi i en film. Alltså, den slår han ju inte, kan jag säga. All right. Men vem slår han då? Jag vet inte, jag kommer inte på några fler nu. Okej, vem vill du hälsa till? Jag vill hälsa till min flickvän och... Har du något namn? Nej, det är lite hemligt än så länge. Ja. Oj, ja. Ett litet scoop. Ja, ett litet scoop. Vad vill du hälsa till din hemliga flickvän? Att jag älskar henne. Det är fint. Ja, och sen mamma och pappa. Men de har namn? Ja, Jörgen och Louise. Ja. Vi ska runda av. Du tittar på Real-TV. Vi har stått och tittat på pratat med Torkel Pettersson och tittat på också för den delen. Ja. Det här från Gaygalan direktsändning. Jag heter Bernt Hermel, det är jag som är tv-chef. Över till studion, Jonas!